Skulle jag vilja välkomna alla. Jag heter Mikael Nordmark. Och där är min son Hugo. För 4 år sedan så skulle vi springa ett stort lopp i Stockholm. Och då fick inte vi vara med. Och då tyckte vi att det var ett jävligt taskigt beslut. Och då startade vi ett eget lopp. Första året så var vi 20 pers. Vi startade på min garageuppfart. Och nu är vi säkert 1000 pers här. Via det här loppet så skänker vi pengar till RBU som är Riksförbundet för rörelsehindrade barn och ungdomar. Visa hänsyn och kör hårt. Lycka till! I was supposed to run, but I'm too social, and I stopped and talked to people, and you know, some amazing life stories along the road. Glädje, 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 glädje.